Hallå! Välkomna tillbaka till Need for Speed. Idag kör vi runt där i vår BMW igen. Och vi ska till The Diner, precis där framme. Vi ska prata med vårt gäng, eller våra kompisar, eller vad man än kallar dem. Våra snubbar som alltid fistbumpar oss och brudar. Och alltid så här bjuder oss på monsterdricka. Det är typ det enda de gör liksom. Vi ska i alla fall snacka med dem, för vi har ett problem. Och det är de här Outlaw-snubbarna. Det är typ ingen som vet vilka de är. Alltså vi får så sms lite då och då av det här creepy leendet. Och de bara typ så här, kom hit, du ska så här döda fyra poliskillar, säg ingenting, du vet inte om jag är. Och det är lite så här konstigt, så att de sa, vi fick ett sms innan, för något avsnitt sen, där de skrev typ så här, det börjar närmare liksom. Så att förhoppningsvis så kan vi bli insläppta i deras klubb. Vi ska i alla fall snacka med gänget här, för det är ett problem, för varje gång vi så här gör polisnarie som de vill att vi ska göra, så här blockar de av delar av stan liksom, så här ropar in SWAT-team och sånt, så att det blir lite jobbigt för andra när vi håller på som vi gör. Vi ska kolla för någon som vet vilka de är. Vem det är. Det läskiga leendet alltså. Jag gillar verkligen vår BMW. Den är så nice. Travis says it's some Russian kid with a lot of money and a little brain. Oh, a friend of yours? Oh. That's just all rumors, man. Everybody's in the dark, especially Travis. Well, whoever he is. Or she. Sooner they get busted, the better. Why do you care? Because it's got people tripping. People don't spend money when they're nervous, man. Alla trodde det var han eller då. There's your math teacher Ames, cold-hearted killer. Oh man, would you look at us? When did our balls drop off? Real. Man, you never had balls. Oh really? Then what are you busting all this time, man? Huh? Yo ass. Efter att jag bara helt beredd på att slå någon rätt i nillet. Jag bara, snälla man, nu gör inte, tänk på barnen. Men han gjorde inte det, det var trevligt. Okej, så att ja, det där gav oss inte mycket. Jag hoppas. Så att det är någon. Jag vet inte vem, eller vilka. Eller som Robin sa, brud eller inte. Alltså det på bilden här. Det är liksom så här tydligt någon sån här snubbe som försöker jättedesperat odla ett skägg. Och det går inte så jättebra. Eller musche. Så att det, alltså jag tvivlar på att det är en brud. Men kan vara det. Vem vet. Okej. Okay, men så att vi letar efter någon som har mustasch. Känns bra. Så att downtown Los Angeles. Vi letar efter någon som har mustasch. Och gör kriminella aktiviteter. Jaha. Så kanske kommer jag kvar här ett tag då alltså. Vi hade ett till uppdrag. Vi ska möta Spike. Vi fick det innan jag fick det röda uppdraget. Så jag är lite orolig att de typ så här krockar. Jag hör någonting jättedåligt i. Jaha, det var vår bil och körde in i väggen. Jag bara, vad var det som lät? Det verkar inte som att de ringer inte oss om Outlaw-gänget. Så att det kanske tar tag innan vi får ett nytt uppdrag då. Vi sticker till The Longhorn då. Vi ska möta Spike där. Den här snubben gillar att fika alltså. Det är det han gör hela dagen eller något. Som jag har märkt. Ena sekunden på ena stället och sen andra på andra. Men han skickade ju något sms för ett tag som att han ville veta vem typ såhär Outlaw-snubbarna var, så att det kan vara något med det att göra. Där är The Longhorn alltså. Okej, okay. Så att det finns The Longhorn, The Diner, och vi skulle möta Robin också hemma hos henne. Alltså det var så här jättekonstigt, för det var så här lite som att säga gömd grej hon ville att vi skulle veta om. Hon bara så här, come home to me. Man bara så här, okej, damen. Vi får se hur det går med det. Men vi sticker in till Spike först. Jävla schyssta reflektioner i marken. Det har vi inte varit förut va? Nej. Yeah, you right. I don't know a damn thing about pool. Det var riskigt skott alltså. I see how it is, dog. If you're so confident, why don't we raise the stakes a little, huh? $4. Don't be wasting that college fund, man. Where you drive, you gonna need a plan B. Manu, you can learn something from our friend who, you know, keeps his mouth shut and his eyes open, man. Uh,
How's it going? Oh, it's almost time. How much caffeine have you had, Spike? Robin's right, man. Slow your roll. Sorry, ladies. This roll cannot be slowed. You think Magnus got what he has today by taking it easy, huh? Just, han vill ju vinna över Magnus, ja. He ain't you. Hey, you hear that? Yeah, that's the sound of me not giving a damn. Looks like it's time. Yes. Keep your phone handy, man, because tonight's gonna get real busy. Come on. I'll take that. Skulle han köra mot Magnus eller var det som applåd? Det var helt galet. Det är han som är det stora skägget. Jag googlade upp honom. Han har stort skägg om Porsche. Åh, 5 minute pursuit, 2K fine. Vi fick ett sms här. Det låter kul. Så att Amanda Ord körde. Åh, kolla hur fint det ser ut. Alltså den soluppgången, jag gillar när man kör förbi det området. Vad skrev han? Outlaw. Escape a 5 minute chase with a 2K fine. Alltså den är... Åh, hej. Jaha, jag trodde den bara sa det. Nej, den avslutades. Måste vi sitta så här? Oj, nej, vänta. Hur replay message? Royal Park, vi sticker dit då. Det ligger här borta. Talk the torque. Har inte vi kört den förut? Kanske inte. Vi ska i alla fall escape a 5-minute chase alltså. Den är inte helt lätt. Jo. Hade det varit ett annat spel så hade den varit svårare. Men i Need for Speed 15 när poliserna så här, inte följer efter för 5 öre så kanske inte ser det svårt. Det svåra blir att hålla kvar med 5 minuter. Alltså helt ärligt, att inte bli av med dem på 5 minuter. Det är det som är svåra utmaningen här. Jag tror vi kan göra det, för vi behöver få 2000 i fine alltså. Så vi får köra in i poliserna ett par gånger och sen så typ bara så här backa fram och bakom en parkeringsplats. Då kan vi nog hålla den uppe. Så nästa gång vi får polisen hämta oss, då försöker vi ta den, okej? Run the sprint race with Spike. Vart tar vi honom? Varför bil har han? Har han kvar sin BMW? Det har han. Den är fin alltså, den röda färg. Han är blå häromdagen, den färgat om den igen. Upps! Kör in i väggen och kolla på allt bil. Brin. Det var en sån här Mustang Fox body, va? Jag tror det var det. En sån som vi hade i början. Eller kanske inte var det. 34 checkpoints. Let's do it. Alltså, gud vad vi flög förbi dem. Nu var det racet easy i och för sig, men... Aj, i bilen. Lugnare. Nice. Tappade lite kontrollen där. Jag vet inte, det kanske blir så här... Jag skulle gärna vilja typ så här kolla ifall hur den här bilen ser ut i vit. Vad tror ni om det? Vi kunde... Aj. Jag trodde inte att jag körde in i kurvan så hårt. Jag bara körde rätt in i vägen. Varför stannade den här bilen där? Vad gulligt, han väntade på oss. Nej, vad snällt av dig, Brin. Bara sen, men hallå, du kan fortsätta förbi mig. Okej, okay, tackar inte dig till det. Men jag vet inte, jag tror den här bilen kanske skulle kunna vara ett kolivit. Jag skulle gärna vilja typ sådana coola BMW-dekal på den. Alltså inte i sån här, men på typ en sån här vit bil eller någonting. Det är så coolt. Se för att jag kan göra något åt det. Alltså det här sprint, vad började vi borta vid Royal Park? Eller började vi på motorväg? Vi skulle väl köra till Royal Park, jag vet inte. Gud vilka tajta checkpoints det var. Ser ni på kartan by the way, det var en sån här blå prick typ. Eller inte så här blå ikon med 3 stycken gubbar på. Är det Robin-uppdrag eller? Eller varför är den på kartan? För vi har, den där vi har på kartan nu är ju... Det kanske är för typ det närmaste uppdraget eller någonting. Annars är den där vi är på kartan nu är ju bara garageikonen. Det finns, by the way, bara kom och tänka på det. Det finns bara ett garage väl? Det finns inga fler, eller? Jag tror det bara finns ett. Eller? Finns det fler? Jag är inte helt säker på att vara ärlig. Jag tror det finns bara det uppe vid första staden där liksom. Första området. Jag tror det är enda staden som finns. Alltså jag gillar att jag tog den här kurvan. Det är så här 7 etapper. Mycket vägggnuggning här alltså. Gud, det här är dåligt. Det är riktigt dåligt. Nästan klara. Alltså vad hände med de andra snubbarna? De andra brudarna, de bara försvann. Alltså de var inte ens kvar i racet. De var någon annanstans nu alltså. Nice. Klarar vi. Fick du så här 3-5 var det va? Eller 2-5? 4000? Åh, tackar. Missile Rider, props, smiles per mile. Grymt. Levelade 38 också tror jag. Så grej som det. Mission success. Mission completed. Jag tror, eller kanske inte alls levelade 38. Jag tror vi gjorde det dock. Eller? I don't know. Yo, dude. After all that, my boy Brin wants to crack you. Ah, så väntade. Don't worry about it. Talk to you later. Brin, alltså jag är inte helt säker på om det är ett tjejnamn eller killnamn, men spelar roll. Det var i alla fall den personen som väntades på oss. Jättesnällt.
Turbo Ducking Easy, Race to Finish Line, Point to Point Sprint Race. Och det är mot Brynn alltså. Alltså vi skulle kunna göra det, ska vi göra det? Ska vi vinna med Brynn? Vi drar dit, försöker, vi testar vid i alla fall. Det var snubben eller bruden som körde den svarta, jag tyckte det såg ut som en Mustang Fox på det alltså. Jag tror det var det. Det var den som i alla fall väntade väldigt snällt på oss när vi körde in i väggen och bara låter det köra förbi kompisen. Det är kul. Det är kul, vi har kört en del med Amy förut så att... Yeah man, let's do this som man sa, eller hon. Jag tror det var en han. Brynn, jag tror det är en han. Eller det kanske kan vara tjej också. Jag är inte helt säker. Spelar roll. Men vi körde rätt mycket med Amy förut. Så att det är soft att köra lite. Ja, den där bilen. Så det är soft att köra lite med typ andra personer. Men 5000... Eller vad var det? 2000 i böter. Och 5 minuter ska vi ha polisen efter oss. Jag vill gärna klara den. Alltså vi har kommit en rätt bra bit med... Ajaj, missade den här kurvan totalt. Alltså vi har kommit en rätt bra bit med Outlaw-gänget nu. Så det vore rätt kul faktiskt. Åh, vilken jobbig... Nej, vad taskig linjen den... Eller kan vi köra så här? Funkar det? Ja, vi fick checkpointen. Jag var orolig där. För jag såg att linjen var så här till höger. Så jag trodde... Jag vet inte. Vad dumt, det borde hållit till vänster där bara. Nice. Okej, vi köper driftbergar nu. Den är redo, eller? Den här bilen funkar rätt bra för drift faktiskt. Den funkar väldigt bra, den här BMW. Alltså, jag gillar den. Den är en schysst BMW. Den är stor, den är fin, den är nice. Vad finns jag inte gillar med liksom? Det går nog säkert att göra snyggare, men vi pimpade om typ 3 minuter och det blev rätt bra. De 3 minuterna vi pimpade om den faktiskt, tycker jag. Många checkpoints där. Många checkpoints är det. Det är så många som, ja, alls många. 1623, 1723. Kolla på det här driftet, kolla vad fint det var. Klustigt. Det här spelet är så roligt alltså. Alltså det är verkligen kul att man kan välja alltså, så stor variation på bilarna. Alltså varenda bil man kör känns helt annorlunda. Och sen så pimpar man om den typ 3 sekunder så känns det så här, som en helt känns som en helt annan bil alltså. Med såhär små justeringar. Det var riktigt roligt. Jag gillar grymt mycket. Många checkpoints? Ja men typ klara snart. Nu gäller bara att lite köra in i några väggar eller någonting. Nu ska vi bara komma in här. Säkert. Oh nice, vi vann med Brynn. Bra grejer. Fick vi 4000 också. Alltså vår bank börjar fylla upp rätt. Det är soft. And crazy top speed. Gonna try that run myself and see if I can match it. En bit ifrån säger jag liksom, så här mil ifrån level 38, men ändå 38, vi är level 39 innan. Vi är level 38, det är inte dåligt alltså. Nå. Hallå, på vilket sätt är det? Jag var så fett synd av snubben. Eller bruden, jobbigt läge. Men ändå otippat liksom, vi känner såhär superfull moddad liksom, såhär BMW, han känner såhär gammal. Jag tror det var Mustang Fox på det, jag såg inte så jättesäkert men det är jättekonstigt att vi vann. Faktiskt, för att vara helt ärlig. Skulle han ringa oss senare Spike va? Jag tror han sa det. Och vi ska meet Robin efter lockup. Hennes trailer är borta som är här alltså. Här, Robins trailer, så vi möter henne vid. Och sen så ska vi köra run event with Amy. Och sen har vi escape a 5-minute chase. Alltså jag vill gärna köra 5 minute chasen. Vi kanske gör det i nästa avsnitt. Eller vi gör det nästa gång för polisen efter oss, gör vi. 5 minuter, 2000 böter. Det är inte så jättesvårt tror jag inte. Det som är så att det är svårare att hålla polisen kvar alltså. Det är det som är problemet. Hur kör vi allt för avsnittet? Glöm inte att vi blackat om det. Så syns i nästa avsnitt av Need for Speed.